Jeg har mødt en svensker. Han skal bruge 200 gram dope. Hvad lavede du i den der udlejningsbil? Svensk udlejningsbil. Hvem er svenskerne? Hvem er svenskerne? Hvem er svenskerne? Svenskerne? Jo, jag har hört att du kan ordna bra rökheroin. Hvor har du gjort det hen? Ja, lite, du vet, runt omkring. Känner du inte igen mig? Så vi satt ju inne samtidigt, för fan. 4 år sedan på Västra. För fan, jag satt ju i cellen bredvid dig för haschsmuggling. Du... Kan du hjälpa mig till? Jag säger att det var bra varor. 200 gram. Hur meget? Ja, men det finns en marknad i Malmö också, vet du. Imorgon. Det måste vara brunt. Jag måste ha det imorgon. På 700 kronor grammet. 700. Okej? Jag ska se vad jag kan göra. Hur lång tid tar det då? Hur länge ska jag vänta? Ja, det är Mårten, han kör åt mig. Det är okej. 900? Dealen var ju 700. Du sa ju 700. Då säger jag 800 då. Okej, 900. Men får jag checka varan då? Sker der? Hvorfor kører vi? Säkrast så. Har du grejerna? Hur är läget? Vad är det med dig? Du verkar nervös. Får se varorna. Frank, varorna först. Alltid varorna först.